De som är med har alla något gemensamt, nämligen att de representerar en organisation som ni lottköpare där hemma är med och stödjer. Det innebär också att hälften av vinstsumman kommer att gå till just den organisationen. Och först ut är Viskogen, och här kommer de tävlande. Vi börjar med Anders Lundin. Sen kommer Charlotta Stjepanowski, Anna Joos och Minna Hellman. Välkommen Babben Larsson. Och till sist Sanna Wendt. Välkomna. Sanna, du sätter dig i heta stolen direkt här. Vilket härligt gäng du har sopat ihop. Eller hur? För det är väl du som har gjort det, eller? Ja, till stor del. Ja. Berätta till att börja med vad Viskogen är och vad du gör där. Ja, jag jobbar som projektledare på marknadsavdelningen, och Viskogen arbetar med att bekämpa fattigdom och klimatförändringar på en och samma gång. Kan man verkligen göra det på en gång? Ja, det kan man. Om man planterar mycket träd i östra Afrika så kan man det. Det är träd som är nyckeln alltså. Träd är superhjälten i biståndet. Jag tror att vi kommer få återkomma till hur det här går till lite senare i programmet. Men välkommen hit Sanna. Du har ju tagit med dig två stycken välkända ansikten här. Anders? Jajamän, jag är redo. Vad har du för koppling till Viskogen? Jag är värvad av Babben för att rädda världen och får här bli en beboelig plats även för kommande generationer. Det tycker jag att Viskogen ger en jättebra möjlighet till. Hur länge har du varit ambassadör för Viskogen? 2015 klev jag in i rollen på allvar. Babben, var det här ett vist val av dig att värva Anders? Det tycker jag nog, för han brinner verkligen för djur och natur och för att vi ska ha en bra planet. Så jag tycker det var en supervärvning faktiskt. Och vad var det som fick dig att från början vilja stötta Viskogen? Jag har stött Viskogen många år genom att plantera träd. Och sen när jag första gången åkte till Östafrika så ringde jag upp Viskogen och sa: nu vill jag se den här skogen. Och när jag kom hem sa jag: jag vill att ni har ambassadörer. Here we are. Ja, du fick som du ville till slut. Jajamän. Ja. Och nu är ju alla ett mål här nu är ju att samla ihop så mycket pengar det bara går i Heta stolen special och svara på så många frågor som möjligt. Då ser vi efter tycker jag. Vem av er som har vad som krävs för att ta sig hela vägen till sista frågan? Då kör vi! Okej, Sanna. Första frågan för 1 000 kronor. Du har 15 sekunder på dig att svara på den här frågan. Vem av följande är inte en gud i den nordiska mytologin? Thor, Odin, Balder eller Tommy? Bara det, Tommy. Honom har jag aldrig hört talas om. Är du säker på det? Ja. Tommy är korrekt svarat och du har 1 000 kronor.